flott. Ett. Två. Kör! Och vi är äntligen iväg i kvällens andra lopp. Springspåren öppnar bra, bland annat nummer 6 Ryssebos Kung Oscar. Där invändigt finns också nummer 3 Rare Magic. Ut i banan också 7 Buttermare. Galopp däremot för nummer 9 Kayla Ban. Markförlust 11 Radio Gaga. På väg in i den första svängen så leder Thomas Urberg bakom 3 Rare Magic. 6 Ryssebos Kung Oscar finns på utsidan. Där bakom sedan nummer 7 Buttermare, sedan nummer 4 Silpinge Prince, upp till 500 meter. Sen har vi en lucka ner till 12 Legendaria Zone, halvvarvspassering på 1.14,5. Utspritt fält, där bakom sedan 13 Up Perfectica. Sedan följer 14 Das Auto i andra spår, där invändigt 15 Athena GG. Så ser det ut där fram i täten, fortsatt duellerandes nummer 3 Rare Magic och 6 Ryssebos Kung Oscar. Där bakom 7 Buttermare i rygg på ledaren när vi ska upp här till det första varvet. Det handlar om kvällens andra lopp. Kommer upp här till varvspassering, gör det på 1.16. Har varvet kvar till mål. Andra utvändigt nu för nummer 12 Legendaria Zone som följs av 13 och Perfectica. Sedan nummer 14 Das Auto i andra spår som sista. Sist invändigt 10 Frangus Igoria. Och de är strax ut på den sista bottre med ledande 3 Rare Magic. Med utvändiga 6 Ryssebos Kung Oscar. Där bakom är det nummer 12 Legendaria Zone som är tvåa i andra spår. Följt av 13 och Perfectica. Strax in i slutsvängen, sida vid sida fortsatt 3 Rare Magic. 6 Ryssebos Kung Oscar är på utsidan. Där bakom i ryggen finns nummer 7 Buttermare som försöker hänga på i andra spår som tvåa nummer 12 Legendaria Zone. De är här mitt i slutsvängen. Nummer 3 Rare Magic. 6 Ryssebos Kung Oscar försöker att gå i närkamp med 3 Rare Magic. Där bakom 12 Legendaria Zoom. Men när vi kommer in på upploppet så leder nummer 3 Rare Magic. 3 Rare Magic. 6 Ryssebos Kung Oscar provar att gå i närkamp. Men det är 3 Rare Magic som fortsatt har greppet där invändigt. Utvändigt så jobbar nummer 6 Ryssebos Kung Oscar som provar att komma närmare. Men det är 3 Rare Magic före 6 Ryssebos Kung Oscar och 12 Legendaria Zoom. Kommer den här sista biten med nummer 3 Rare Magic.